What did happen in Sweden? You look at what's happening last night in Sweden. Sweden. Who would believe this? Sweden. And the motif to why he did it. There's a discussion right now about border control. Hej och välkommen till Eftersnack med Sjunnesson. Idag den 21 februari, tisdag, vid 17:30 tiden så ska jag ha ett samtal här med Mats Dagerlind från A-pixlat. Välkommen. Tack så mycket. Mats är ansvarig utgivare och chefredaktör där. Jag medverkar där också ibland. Det här inslaget har vi kallat för Trump fick rätt om Sverige. Vi har ju alla varit dragits med den här mediestormen kring president Donald Trumps uttalande om Sverige som där han hade i fredagskväll efter att ha sett ett inslag på Fox News om Sverige. Det har varit en stor diskussion om detta och en Sverigebild har diskuterats och kritiserats. Sen hände en del saker i Rinkeby som vi ska ta upp också. Man kan säga att det är som två ronder det här, Trump och Sverige. Och den första ronden här då som hände då i fredags kväll på ett valmöte där Trump refererade till att det hade hänt någonting i Sverige. Det var nog en missuppfattning med hans sida för det hade ju inte hänt något speciellt. Däremot hände det saker jämnt i Sverige. Men om man tittar på den historien som presenteras i Fox News så får man en bild av att det händer saker i Sverige hela tiden. Och det är någonting som A-pixlat har nämligen som sin, kan man säga, affärsidé att skriva om de här sakerna som är mer negativa om Sverige. Och sen hade president Trump några tweets som det heter om Sverige där han mobiliserade vad han tyckte var en vederhäftig kritik av Sverige. Och sen har liksom hela helgen gått åt till från det svenska etablissemanget att försvara en Sverigebild. Det är också intressant nog att A-pixlat var första svenska webbtidningen och tidningen överhuvudtaget som la upp den här videon från Fox News där Amy Horowitz blir intervjuad av Tucker Carlson. Så ni var faktiskt först på A-pixlat här. Ja, det är alltid trevligt att vara. Ja. Men det händer allt oftare nu för tiden faktiskt, tycker jag, att när det gäller den typen av nyheter att vi är före etablerade medier många gånger. Mm. De verkar vara tveka en del innan de publicerar saker och ting. Jag vet inte om det är för att de är rädda för att gå ut för tidigt med saker som de sen inte kan stå för riktigt. Det är ju en intensiv nu sån här fake news-diskussion där medier av olika falanger då bollar den här fake news-anklagelsen till varandra. Och jag tror då att media i viss mån kanske är lite försiktiga just när det gäller nyheter av det här slaget. Man har ju blivit bränd, man har publicerat saker och ting som man påstod då att just Donald Trump hade sagt, och det visade sig som vara satir-sajter man hade citerat. Va? Så att, men vad händer nu med den här diskussionen om Sverige och huruvida det är en samhällskollaps i Sverige? Ja, alltså det där är väl att den här diskussionen pågår i USA. Det beror ju på att Trump har så att säga aviserat en annan mer restriktiv, mer ansvarsfull asylinvandringspolitik. Då man vill då granska vilka som kommer in i landet. Och sen så har då Trump pekat ut då Europa, eller vissa europeiska länder som problematiska och som varnande avskräckande exempel. Och där nämndes ju Sverige som ett exempel. Men han nämnde ju även Frankrike, han nämnde Tyskland tror jag pratade om. Bryssel. Ja, han pratade och han refererade till de terrordåd som har inträffat då i Nice och i Paris och i Bryssel och så vidare. Va? Sen är det klart att man vet ju inte riktigt vad amerikanerna får för uppfattning om de tror att hela Sverige befinner sig mer eller mindre i inbördeskrig, va, i någon slags Syrienliknande tillstånd. Och då kan man ju naturligtvis från svenskt politiskt håll då tycka att det är legitimt och kanske korrigera den bilden en aning. Tycker du att den svenska motreaktionen, att man målar upp en sån här halmgubbe där man säger att Trump påstår till samhällskollaps och så säger svenskarna det kommer vatten i kranen och jag kan gå ut på gatan och allt faller inte samman och så, ja, försöker man säga att Trump överdriver? Ja, jag tror väl det. Eller man är liksom ängslig överhuvudtaget att den här Sverigebilden ska läcka ut. För att vi är ju, eller vi, det svenska etablissemanget har ju länge varit mån om att måla upp Sverige som den humanitära stormakten och att det egentligen det är vår invandringspolitik som är det ansvarsfulla, det är det som är den rätta nivån. Och om det nu börjar ifrågasättas internationellt
att man inte kan ha de här nivåerna på invandring i förhållande till befolkningsmängd och ekonomi och så, då naggas ju den här bilden i kanten. Och man har satsat mycket på en feministisk utrikespolitik och en plats i säkerhetsrådet och putsa på en grandios Sverigebild. Det som hände i lördag så att då, första gången vad jag vet så har alltså svensk statsminister reagerat på en amerikansk president säger en passant i ett valtal. Det var inte valkampanj men en typ av kampanjtal. Så Löfven har varit intervjuad om den här väldigt korta det som Trump sa om Sverige, och då sa Löfven att man skulle bemöta med fakta det som Trump sa, beskyllde Sverige för då. Vad har du att säga om Löfvens vilja att få fram fakta på bordet? Att Löfven har inte direkt utmärkt sig för att vara intresserad av att presentera fakta i den här typen av frågor om svensk invandringspolitik, utan han försöker ju precis som alla andra politiker sopa problemen under mattan. Han kan prata om att det finns lite utmaningar, men han säger fortfarande då att på sikt kommer den här invandringspolitiken att löna sig ekonomiskt och på alla andra sätt och socialt, kulturellt och på andra sätt så har han liksom inga synpunkter överhuvudtaget. Så att jag tycker Löfven har inte torrt på fötterna när han påstår sig vara en person som vill se en diskussion grundad på fakta. Varför? När man talar om det här med brottslighet och invandrare, det här statistiken som BRÅ, alltså Brottsförebyggande rådet, inte har uppdaterat egentligen, deras statistik grundar sig på siffror fram till 2001, alltså det är 16 år sedan. Vad har du att säga om det och Löfvens vilja att visa fakta på bordet? Ja, det var ju någon på Twitter som skrev där att just bemöter den här kritiken lite syrligt med att USA kunde ju vända sig till Brottsförebyggande rådet för att få en aktuell rapport då om hur det står till med invandrares eventuella överrepresentation i brottslighet. Va? För det vet vi ju alla att någon sån utredning finns ju inte, och den har ju till och med regeringen, Löfven då, som påstår sig vara intresserad av fakta, är ju högsta ansvarig för att säga nej till att ta fram en sån utredning. Så att återigen så är man ju inte intresserad av fakta, utan man är intresserad av vidmakthålla den illusion av ett fungerande Sverige, en fungerande invandringspolitik som man har jobbat länge på. Och framförallt i utlandet, det är en sak att den naggas i kanten inom Sveriges gränser, men när Sveriges rykte liksom förändras i omvärlden så blir det en annan sak. Det skedde en annan liten intressant svensk-amerikansk kommentar bara, tror jag, igår. Obamas tidigare ambassadör till Sverige, en amerikansk-iransk tror jag. Hon fick ju lämna sin post. Det går till så i USA att man lämnar sin post här i Stockholm. Hon är alltså demokrat och då helt enkelt ställer upp Obamas syn som skiljer sig rätt mycket från Trump. Hon twittrade ut i lördags att Sverige var, om inte det mest perfekta, så långt man kunde komma i världen av de mest perfekta länderna som ett försvar av Sverige mot Trump. Men sen igår vart hon intervjuad. Och då har hon backat och sagt att det där med statistik på invandring och brottslighet, det var något som hon ställer sig bakom. Så att det där har skett nu bara sista dygnet. Att en viktig demokratisk ditsatt diplomat här i Sverige då ställer upp på, kanske inte på AP-stat och Fox News, men åtminstone på en ganska neutral begäran att uppdatera siffror som är numera över 15 år gamla. Jag vet inte riktigt varför hon bytte fot där, va? Men man kan väl säga om det första uttalandet då att en kvinna som tillhör den politiska eliten och har befunnit sig i Sverige som diplomat kanske inte liksom har levt en tillvaro här som riktigt legitimerar att man uttalar sig om hur Sverige utanför den privilegierade tillvaron ter sig då för vanligt folk. Så att, jag tror inte hon har tillbringat så mycket tid ute i Rinkeby eller i Bergsjön eller i Rosengård eller liknande. Vi kommer till Rinkeby strax. Ja. För att det var det som hände nu igår natt i Rinkeby. Men innan vi lämnar Trump så den här amerikanska journalisten Amy Horowitz, han var i Stockholms förort, han var i Husby där han blev nedslagen. Han hade pratat med två svenska poliser och igår, jag vet att AP la upp de här intervjun där Amy Horowitz fick förklara
hur han hade fått reda på saker och ting i Sverige. Det var nämligen väldigt kritiserat framförallt av svenska medier. Att han hade förvrängt fakta, att han inte hade behandlat de här polisernas intervjuer på rätt sätt. Han hade klippt och klistrat. Och Fox News lät honom förklara då vad han hade kommit fram till. Har du några synpunkter på Amy Horowitz försvar där? Alltså, Amy Horowitz reportage ska naturligtvis tas för vad det är. Va? Han har ju varit i Sverige och det hettade till och han har rapporterat. Han har haft ett uppdrag att rapportera om problemen här. Va? Han har ju inte haft, gjort anspråk på att visa upp en helhetsbild av hela Sverige. Till exempel någon medelklassidyll, villområde eller något sånt. Utan han har ju besökt utanförskapsområdena och återspeglat vad som händer där och velat rapportera om ett problem som ökar i Sverige med som har med invandringen att göra. Han sa om de här poliserna att de har tagit tillbaka sina vittnesmål. Ja. Då sa han att poliserna redan då när han satt där så kände de sig väldigt pressade, märkte han. Mm. Och han menade egentligen vad han sa igår i Fox News att poliserna har blivit utsatta för påtryckningar av polisledning kanske eller kollegor att ta tillbaka. För han menade att de faktiskt hade sagt det här till honom. Han menade att han hade ställt frågor. Han hade inte klippt reportage på det sätt som de. De pratade ju om att det var kriminella områden, men där, områden med hög kriminalitet. Men det var just de förorter där det också fanns en stor andel utlänningar eller invandrare. Så att om poliserna talade om kriminellt belastade områden och Amy Horowitz talade om invandratäta områden, så var det egentligen samma geografiska plats de pratade om. Alla förstod vad det handlade om. Va? Men det här är ganska vanligt bland svenska poliser som i stundens ingivelse då har gått ut och sagt vad som sedan i efterhand då betraktas som lite för mycket. Va? Blir det ett mediedrev kring det här? Man har skrivit en polisrapport eller gått ut på polisens hemsida och uppgett lite för mycket information, till exempel om en gärningspersons etniska bakgrund eller vad det nu kan vara. Va? Så är man tvungen att pudla sen, va? Oavsett vad man hade för intention från början. Så att jag är inte förvånad över att efter den medieuppmärksamhet som har blivit kring det här, att de här två poliserna då försöker då och skademinimera, och att man kanske också har fått påtryckningar. Jag upplever ju inte att Horowitz har varit ohederlig på något sätt. Va? Sen så kan man ju tolka hans reportage på olika sätt. Va? Vad är det försöker Horowitz och måla upp att hela Sverige ser ut som Rinkeby? Va? Eller har han velat skildra just de här utanförskapsområdena och de tilltagande problemen? Och att liksom, ja. Jag tror ju att han har haft ärliga avsikter, men han är ju en nyhetsskapare. Han vill naturligtvis skapa uppmärksamhet, va? Och det här gör ju alla journalister. Vad man rapporterar om, så vill man ju liksom sälja nyheten med en bra rubrik och en bra story. Så. Sen hade Fox News också en uppföljning av Peter Springer, den här berömda Facebook-uppdateringen som polisen i Örebro gjorde. Och de har väl läst det på översatt till engelska, och de tog in Expressens USA-korrespondent i studion i Fox News. Och de var väldigt förvånade över att en polis hade blivit anmäld för, och det kom inte fram, men det var ju hets mot folkgrupp som det handlade om. Däremot så var det ingen förundersökning, den lades ner. Det blev inget åtal, men man kan väl säga att Fox studioman där kunde inte för sitt liv föreställa sig att en polis skulle bli ens liksom att någon skulle vilja anmäla honom. Och han sa också att vad det här ger för påverkningar in i det svenska, ska vi säga, samhället bland vanliga svenskar som inte är poliser. Är det så att polisen blir anmäld för att säga vilka brottslingarna är och var de kommer ifrån, hur ska då vanliga människor kunna göra det? Och Expressens reporter, ja, du kan ju säga, du såg det också. Eva hette hon, men vi kan ta det. Ja, just det. Nu är det väl så att det står väl var och en fritt även i USA att göra en polisanmälan, oavsett att det finns någon saklig grund för det. Man kan skriva av det efter en timme, efter en kvart. Precis.
Men det om det går flera veckor, ja, tror jag. Men i USA har man ju lite svårt att sätta sig in. Jag menar, yttrandefriheten är ju väldigt starkt grundlagsskyddad i USA. Det finns ju rättsfall där man till och med har försvarat publiceringar av barnpornografi och sådana saker, trots att man tycker att det är oerhört stötande. Men yttrandefriheten är oerhört stark där. Och rent allmänt så ifrågasätter man ju när man ser då i andra västerländer som Sverige, demokratier då, att man inte har samma, så att säga, tydliga försvar för yttrandefriheten, utan att man liksom på, och vad som dessutom upplevs vara politiserad grund, försöker begränsa yttrandefriheten. Till exempel en polis då som pratar om tillståndet i invandrartäta förorter och överrepresentationen av invandrare bland kriminella. Va? Det är ganska obegripligt för en reporter i USA. Jag tror inte man behöver komma från Fox för att tycka det, utan jag tror även från de mer vänsterliberala nyhetsstationerna som CNN och så vidare också tycker att det är ganska märkligt, va? Att man lägger locket på det sättet. Ja, det var så att säga den första ronden mellan Trump och Sverige. Vi kan väl säga, för det var lite snällt, att det stod 1-1 i den från och med lördags till och med igår. Alltså, det vill säga att Trump vann väl vissa poänger och svenska medier sa att du hade nog fel i en hel del vad du sa, och det var nog så att både Trump och möjligtvis Fox News överdrev en del saker. Det var någonting om brottsstatistiken som inte stämde, som Horowitz refererade. Men om man säger att första ronden var 1-1, så var det då igår här, ja, vi är ju i Stockholmstrakten. Så långt härifrån så finns det då förorten Rinkeby där det då utbröt kravaller. Polisen grep en person som de ansåg skulle behöva gripas, och det uppbröt kravaller. De kunde heller inte hålla de människor som gick in på Rinkeby torg och vandaliserade, hade sönder fönster. Det var en fruktansvärd natt här i, kan man säga, i Rinkeby, och det finns videofilmer som visar det. In that series of incidents, one police officer was injured when an object hit them in the arm. And we went to that neighborhood. Så där kan man säga då att det som Trump sa att Sverige präglas av i vissa områden då. Ska vända mig till Mats igen. Han fick faktiskt rätt här igår natt. Det är ju väldigt synd. Men däremot kan man då säga att ja, 2-1 till Trump mot Sverige då. Vad är din kommentar? Ja, Trump var ju profetisk där, kan man säga. Han var ett par dagar för tidigt ute och pratade om vad som hade hänt i Sverige. Va? Om man nu ska koppla det här uttalandet som han gjorde då om till något specifikt tillfälle. Men det som hände i Rinkeby igår, det är ju liksom inget unikt. Då. Vi hade ju Husbykravallen här för några år sedan, och vi har ju scener av det här slaget utspelat sig ju ganska ofta tyvärr, och i större eller mindre skala. Va? Och det brinner bilar och det vandaliseras och det kastas sten mot poliser, inte bara poliser utan även annan ambulanspersonal och räddningstjänst och brandkår, och till och med brevbärare får ju stenar kastade på sig. Så att det här är ju ett fenomen som har eskalerat och som är ständigt pågående. En av de sakerna som noterades igår, det var att poliserna bara stod och tittade på när ligister, kallas de för, 30, 40, 50 unga män gick in i butiker och stal och slog sönder fönster och sådär. Jag pratade själv med ett ögonvittne. Mm. Jag skrev om det i din tidning. Ögonvittnet såg det här. Och det där var det ingen som hade skrivit om förrän DN verifierade den här storyn på eftermiddagen. Så Apixlat var igen då först med en historia 5-8 timmar innan DN skrev om det. För DN skrev precis samma sak som jag skrev då, nämligen att folk helt enkelt var jäkligt arga på polisen som inte ingrep. Så det vill bara gratulera där. Men det som hände igår var ju också att en fotograf från Dagens Nyheter blev misshandlad. Det är inte första gången filmare eller journalister blir misshandlade. Amy Horowitz blev ju nedslagen i Husby. Mm. Jag själv var ju för något år sedan i Rinkeby faktiskt, och jag blev ju inte nedslagen, men det var några australiska filmare som åkte på
ordentligt med stryk så att det blödde det på käkarna där. Det var också en historia som jag skrev om Apixlat, och det tog 3 veckor innan svenska medier trodde på min historia. Mm. Förrän de la upp den på film från Australien, ja, så man kunde se det här. Ja, det ifrågasattes ju starkt. Ja, det ifrågasattes också i TV4s Godmorgon igår att den där filmen då från Australien för ett år sedan att det skulle vara vinklad. Va? Du har samma sak som du sa tidigare, att man inte tror på när Apixlat alternativ medier beskriver historier. Men det här som händer i Rinkeby då, kommer det ge Löfven vatten på sin kvarn där han säger att det här var en engångshändelse, eller tror du nu att medietablissemanget i Sverige och politikerna, när de har åkt på de här otroliga bakslaget igår kväll, att det som Trump sa i fredags kväll infriades tyvärr då på tisdagen, eller på måndagskvällen, idag är det tisdag. Tror du att svenska medier kommer bita det sura äpplen och säga okej, okay, det ligger något i vad president Trump säger? Jag tror att man kommer försöka att hålla så låg profil som möjligt för att om möjligt då inte väcka så mycket uppmärksamhet kring det här. För att det blir ju ganska pinsamt då om det Trump sa för några dagar sedan avfärdades som nonsens, och sen bara några dagar senare så inträffar en sån här händelse. Jag tycker ju då att Löfven har anledning att skämmas, och kanske ännu mer polismyndigheten har anledning att skämmas över det som hände, just den här passiviteten som du nämnde, va, ute i Rinkeby. Man lämnar alltså de i alla fall det stora flertalet som bor där ute är ju ändå laglydiga medborgare, och det är deras butiker som förstör, det är deras bilar som eldas upp och så vidare. Det är en typ av rasist, därför att man behandlar de medborgarna i Rinkeby och invånarna, ska vi säga, på ett annat sätt än de som bor i innerstan och andra delar av Sverige. Skulle det här ha hänt i ett medelklassvillområde så skulle det ha varit fullständigt ramaskri och politikerna skulle vara tvungna att ingripa och säga så här får det inte vara. Men nu har man en annan prioritetsordning. Dels så är man ju underbemannad, så att polisen har ju order att sitta kvar i bilen om de inte anser att de är tillräckligt starka. Det sköts också så kallad verkanseld, ja, det vill säga att faktiskt skada någon. Ja. Men sen det andra, det är ju det att polisen har ju då order på sig uppifrån då att inte onödigtvis provocera de här gängen. Därför att man har alltså ett långsiktigt uppdrag då att bygga förtroende och bygga dialog med de här grupperna, därför att man vill liksom etablera en annan bild av polisen och det svenska samhället och råda bot på den här fientliga inställningen. Och i den processen så lämnar man alltså de laglydiga medborgarna, butiksinnehavarna, alla de som drabbas av brotten i sticket. Va? Och det är ju ganska skamligt, tycker jag. Ja, det står då 2-1 Trump Sverige. Vi är då den 21 februari. Det här uppgifterna om det som händer i Rinkeby går, det kommer ju förstås glömmas bort, men det kan vara så att Apixlat får flera historier att berätta. Ni kommer ha mycket att leva av. Ju mindre ni, eller ju mindre vanliga medier skriver om de här sakerna, desto mer får ni. Ser du någon möjlighet att hela det som Apixlat står för att utkonkurreras av att medierna faktiskt skriver om hur det är? Nej, alltså inte finns det behov av den webbtidningen? I ett långsiktigt perspektiv kanske Apixlat blir onödig, men idag ser vi ju liksom en tilltagande regression till och med på senaste tiden. Ett tag så, alltså, å ena sidan så har ju etablerade medier börjat skriva mer om det de kallar för utmaningar med invandringspolitiken och så, sånt som vi tidigare var ensamma om. Men i spåren nu efter just Donald Trumps tillträde som president och hans tydliga krigsförklaring mot det han kallar för korrupta medier, så har det vänt åt andra hållet igen. Va? Så att etablerade medier har beskrivit någon slags regression då ner till sandlådenivå där man hånar och förtalar. Vi hör, och politikerna stämmer in det här. Vi hörde då för detta utrikesminister och statsminister Carl Bildt då antyda att Donald Trump skulle ha rökt på. Mm. Och Marita Ulfskog, socialdemokratisk nestor då, som har varit minister och sitter i EU-parlamentet, säger att Donald Trump är sinnessjuk. Va? Och media matar ut vad ska vi kalla det för, en retorik, vulgär retorik mot Trump och på ett sätt som liksom
snarast bekräftar hans bild av medierna. Och i det, där har ju vi en stor uppgift inom alternativmedia, hålla huvudet kallt och rapportera fakta och så när etablerade medier regredierar ner till den nivån. Så att jag tror att vi har genom överskådlig tid, och det här är ju en stor frustration bland etablerade medier, att vi har ju alltså nu en bundsförvant inom alternativmedia som heter Donald Trump och är liksom en av världens mäktigaste män på vår sida. Och det där har ju fått svenska medier att fullständigt få mental kortslutning. Mm. Men du har ingen direkt linje till Donald Trump? Nej, det har jag inte. Du tipsar inte honom om vad som händer i Sverige? Nej, det har jag inte. Man tror ibland när man läser svenska medier att det är Mats Dagerlind som styr Donald Trump. Så är det inte. Det är inte heller Jan Sjunnesson. Tack så mycket Mats för att du kom. Tack själv för att ni har tittat på detta program från Svensk Webbtelevision. Och stöd oss gärna med att swisha in era gåvor eller skicka in på vårt bankgiro som kommer här. Tack så mycket. Hej. Jag kan inte minnas vad det var. Måsarna skrattade också. Och sanden var varm under oss. Slut på en härlig dag. Jag somnar nog leende. Till och med vädret var. In Sweden. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden. Who would believe this? Sweden. And the motif to why he did it. There's a discussion right now about border control. Hej och välkommen till Eftersnack med Sjunnesson. Idag den 21 februari, tisdag, vid 17:30 tiden så ska jag ha ett samtal här med Mats Dagerlind från A-Pixlat. Välkommen. Tack så mycket. Mats är ansvarig utgivare och chefredaktör där. Jag medverkar där också ibland. Det här inslaget har vi kallat för Trump fick rätt om Sverige. Vi har ju alla varit dragits med den här mediestormen kring president Donald Trumps uttalande om Sverige som där han hade i fredagskväll efter att ha sett ett inslag på Fox News om Sverige. Det har varit en stor diskussion om detta och en Sverigebild har diskuterats och kritiserats. Sen hände en del saker i Rinkeby som vi ska ta upp också. Man kan säga att det är som två ronder det här, Trump och Sverige. Och den första ronden här då som hände då i fredagskväll på ett valmöte där Trump refererade till att det hade hänt någonting i Sverige. Det var nog en missuppfattning med hans sida för det hade ju inte hänt något speciellt. Däremot händer det saker jämnt i Sverige. Men om man tittar på den historien som presenteras i Fox News så får man en bild av att det händer saker i Sverige hela tiden. Och det är någonting som A-Pixlat har nämligen som sin, kan man säga, affärsidé att skriva om de här sakerna som är mer negativa. Om humanitära stormakten och att det egentligen det är vår invandringspolitik som är det ansvarsfulla. Det är det som är den rätta nivån. Och om det nu börjar ifrågasättas internationellt, att man inte kan ha de här nivåerna på invandring i förhållande till befolkningsmängd och ekonomi och så. Då naggas ju den här bilden i kanten. Va? Och man har satsat mycket på en feministisk utrikespolitik och en plats i säkerhetsrådet och putsa på en grandios Sverigebild. Det som hände i lördags var att då, första gången vad jag vet så har alltså svensk statsminister reagerat på en amerikansk president säger en passant i ett valtal. Det var inte valkampanj men en typ av kampanjtal. Mm. Så Löfven har varit intervjuad om den här väldigt korta det som Trump sa om Sverige och då sa Löfven att man skulle bemöta med fakta det som Trump sa, beskyllde Sverige för då. Mm. Vad har du att säga om Löfvens vilja att få fram fakta på bordet? Att Löfven har inte direkt utmärkt sig för att vara intresserad av att presentera fakta i den här typen av frågor om svensk invandringspolitik, utan han försöker ju precis som alla andra politiker sopa problemen under mattan. Han kan prata om att det finns lite utmaningar, men han säger fortfarande då att på sikt kommer den här invandringspolitiken att löna sig ekonomiskt och på alla andra sätt och socialt, kulturellt och på andra sätt så har han liksom inga synpunkter. Sverige.
Och sen hade president Trump några tweets som det heter om Sverige, där han mobiliserade vad han tyckte var en vederhäftig kritik av Sverige. Och sen har liksom hela helgen gått åt till från det svenska etablissemanget att försvara en Sverigebild. Det är också intressant nog att Apixlat var första svenska webbtidningen och tidningen överhuvudtaget som la upp den här videon från Fox News där Amy Horowitz blir intervjuad av Tucker Carlson. Så ni var faktiskt först på Apixlat här. Ja, det är alltid trevligt att vara. Ja. Men det händer allt oftare nu för tiden faktiskt, tycker jag, att när det gäller den typen av nyheter, att vi är före etablerade medier många gånger. Mm. De verkar vara tveka en del innan de publicerar saker och ting. Jag vet inte om det är för att de är rädda för att gå ut för tidigt med saker som de sen inte kan stå för riktigt. Det är ju en intensiv nu sån här fake news-diskussion, va, där medier av olika falanger då bollar den här fake news-anklagelsen till varandra. Och jag tror då att medier i viss mån kanske är lite försiktiga just när det gäller nyheter av det här slaget. Man har ju blivit bränd, man har publicerat saker och ting som man påstod då att just Donald Trump hade sagt, och det visade sig som vara satir-sajter man hade citerat. Va? Så att, men vad händer nu med den här diskussionen om Sverige och huruvida det är en samhällskollaps i Sverige? Ja, alltså det där är väl att den här diskussionen pågår i USA. Det beror ju på att Trump har så att säga aviserat en annan mer restriktiv, mer ansvarsfull asylinvandringspolitik. Då man vill då granska vilka som kommer in i landet. Och sen så har då Trump pekat ut då Europa, eller vissa europeiska länder som problematiska och som varnande avskräckande exempel. Och där nämndes ju Sverige som ett exempel. Men han nämnde ju även Frankrike, han nämnde Tyskland tror jag pratade om. Bryssel. Han pratade och han refererade till de terror som har inträffat då i Nice och i Paris och i Bryssel och så vidare. Va? Sen är det klart att man vet ju inte riktigt vad amerikanerna får för uppfattning, om de tror att hela Sverige befinner sig mer eller mindre i inbördeskrig, i någon slags Syrien-liknande tillstånd. Och då kan man ju naturligtvis från svenskt politiskt håll då tycka att det är legitimt och kanske korrigera den bilden en aning. Tycker du att den svenska motreaktionen, att man målar upp en sån här halmgubbe där man säger att Trump påstår att det är samhällskollaps, och så säger svenskarna det kommer vatten i kranen och jag kan gå ut på gatan och allt faller inte samman, och så ja, försöker man säga att Trump överdriver? Ja, jag tror väl det. Eller man är liksom ängslig överhuvudtaget att den här Sverigebilden ska läcka ut. För att det svenska etablissemanget har ju länge varit mån om att måla upp Sverige som den överhuvudtaget. Så att jag tycker Löfven har inte torrt på fötterna när han påstår sig vara en person som vill se en diskussion grundad på fakta. Varför? När man talar om det här med brottslighet och invandrare, det här statistiken som BRÅ, alltså Brottsförebyggande rådet, inte har uppdaterat egentligen, deras statistik grundar sig på siffror fram till 2001, alltså det är 16 år sedan. Vad har du att säga om det och Löfvens vilja att visa fakta på bordet? Ja, det var ju någon på Twitter som skrev där att just bemötte den här kritiken lite syrligt med att USA kunde ju vända sig till Brottsförebyggande rådet för att få en aktuell rapport då om hur det står till med invandrares eventuella överrepresentation i brottslighet. Va? För det vet vi ju alla att någon sån utredning finns ju inte, och den har ju till och med regeringen Löfven då, som påstår sig att vi har intresserade av fakta, är ju högsta ansvarig för att säga nej till att ta fram en sån utredning. Så att återigen så är man ju inte intresserad av fakta, utan man är intresserad av och vidmakthålla den illusion av ett fungerande Sverige, en fungerande invandringspolitik som man har jobbat länge på. Och framförallt i utlandet, det är en sak att den naggas i kanten inom Sveriges gränser, men när Sveriges rykte liksom förändras i omvärlden så blir det en annan sak. Det skedde en annan liten intressant svensk-amerikansk kommentar bara.